Ja, då står vi framför järnbon. Och nu står den här järnboden på sin tredje plats. Den var från början i hörnet av industriområdet ute vid landsvägen. Och då användes den här väggen som anslagstavla. Så här har det suttit otaliga affischer som gäller både fotboll och kyrkan och danser och fester som har ägt rum i Fågelfors. Sen flyttades den in till industriområdet och i början av 2000-talet så skänktes den till hembygdsföreningen av Inge Sandberg och då restes den på den platsen och det är den tredje platsen för den här boden. Och här lär den nog få stanna. Den är byggd år 1748, 4 år efter att järnbrukstiden började på bruket. Och här inne hanterade man då sitt järn innan det levererades vidare. Den är indelad nu sedan föreningen fick tag i den i 3 fack i bottenvåningen. Där vi använder mittenfacket som ett förråd. Och sen i båda ändarna i bottenvåningen så är det då museum. Och i det här fack 1 som vi står i, där har vi cyklar och lite redskap uppsatta. Övervåningen den byggdes till i samband med att föreningen flyttade det hit. Och då sågade gubbarna som jobbade här virket. Och när de hade flyttat den här boden hit så fick de en utmärkelse av Högsby kommun och de blev även kallade för järngänget. Och det var en fin utmärkelse. Här uppe har vi då mellan varje takstol gjort ett fack där vi har lite olika teman. I ett fack här så har vi till exempel bässmannar. Här finns lite andra träverktyg. Och här finns slagg ifrån järnbrukstiden. Ifrån den här tiden då man bröt myrmalm i sjöarna. Så det är myrmalmsslagg. Och masugnen som jag sa den byggdes ju i Kronebo. Den misslyckades i och för sig så man transporterade det här ner till Hornsö och där finns ju idag en förening som heter Hornsö masugnsvänner. Och det har ju sin koppling med Fågelfors. Vi har tagit tillvara på det här utrymmet på övervåningen här. Och här finns gamla apoteksvaror sen det fanns ett apotek i Högsby som tillverkade medicinen själva. Här finns gamla kontorsmaskiner från brukstiden. Här finns gamla veckotidningar. Vi har ett fack där Folkets park har en del som de har skänkt, mikrofoner och en del porslin. Och vi har en rätt så fin samling med motorsågar. Och över de motorsågarna så ser vi en hel del verktyg ifrån den här tiden då smederna var igång. Tunga, riktigt fina, grova verktyg. Den tyngsta motorsågen här väger väl ungefär 25 kilo. Och då kan man ju tänka sig att jobba en hel dag i skogen med den. Det var inget lätt arbete. Rouletten kommer också från Folkets park. Det har roat många under festkvällar uppe i Folkets park. Den här lokalen här uppe har vi lite planer på att kanske använda som lite möteslokal någon gång i framtiden. Under sommarhalvåret i alla fall. Det är lite mysigt här uppe under takåsarna. Ja, så går vi ner i andra änden. Så kommer vi till lite större maskiner. Här har vi ju ytterligare en sån här handtrampad träsvarv. En geringsklipp. Och det fanns ett bryggeri en gång i tiden i Fågelfors. Och så det är en kapsylmaskin som står där. Som man fäster kapsyler på flaskorna. Och en liten gammal flasksamling. En rejäl fjäderhammare
fick vi för några år sedan som har funnits på bruket sedan början av 1800-talet. Och den drevs ju då med en rem ifrån ett remverk som drev flera maskiner. Och hammaren var det ju mycket kraft i när man skulle smida. Det enda som smeden gjorde då, det var att han stod och vände på den glödgade järnbiten.